Vi tänkte vi skulle klämma på lite mer och trycka till lite mer innan vi tar och softar till det och tar lite illegala substanser med oss ute på scenen. Var det inte så det gick till? Nu ska vi komma med en låt som heter Paperback Writer. Paperback Writer. Det var då vi skulle plocka fram de illegala substanserna. Och de överlevande bitlarna får säga vad fan de vill. Jag tror fortfarande inte att Lucy in the Sky with Diamonds står för någonting annat än just LSD. Trees and marmalade skies. Somebody calls you, you answer quite slowly. A girl with cut light is go by. Thank you.
Priestess in quarters with looking glass eyes. Suddenly someone is there at the turnstile. The girl with kaleidoscope eyes.